Hej på er och välkomna till en vlogg. Idag så är det den 7 juli, klockan är strax 89 och vi ska iväg nu och gå på en hike. Tror jag det. Man ska gå igenom två städer, typ. Jag är jättearg på dåligt humör så jag vill helst inte vlogga just nu. Jag känner att min familj väckte mig lite för tidigt och jag är ganska irriterad. Men Var är stor? Just nu är vi här på järnvägsstationen i en stad som jag kommer ihåg heter. Italien då. Och jag letar efter mat så att jag åker bara lite melon i morse för att jag hittar ingen mjölk så jag kan knappt käka liksom för jag vill gärna ha flingor. Så att jag går över runt efter det. Jag hittar bara chips och känner inte jag att jag är jättesugen på det frukost direkt. Halloj! Vi är på en tågstation. Sluta! Vi är i Levanto, vilket är en by någonstans i Italien. Och vi ska åka tåg till en annan by och sen så ska vi vandra. Det kommer vara varmt. Jag vet inte om det är så mycket nice. Vi åkte bil i typ en och en halv timme hit. Alltså, förstår ni? Vi åkte bil en halvtimme. Sen ska vi åka tåg en halvtimme. Sen så ska vi gå och sätta sig och gå mellan några byar i typ 2-3 timmar. Och sen ska vi åka typ 3 timmar bil hem. Alltså jag förstår inte vitsen om det här. Men ja, du ska tydligen göra det. Jämföra smidigheten i våra outfits. Vendela liksom. Är det lind? Jag har såhär vanliga outfits. Michelle, hon har träningskläder. Men du har ju resten av familjen Roskock. Ja, fast nu ska jag visa en. Jag förstår inte hur mamma och Katrin kan ha långbrallor. Jag har shorts. Ja, för jag äger ingen shorts. Men du kan ha klänning. Alltså ni kommer svettas ihjäl. Oj. Kolla, kolla, du kan ta av. Nej men gud. Kolla här. Ska du... Ja, oj, jävlar, ska du ta av dig brallorna? Ja, jag har också badkläder under. Jag har också långbyxor, fast jag har riktat upp mina så de blir shorts. Det är en bra lösning, men jag är Emilia är smartast. Vi kör ju shorts från början. Tarsan är naken. Ja, precis. Tarsan är smartast. Fast han har massa jobb i päls. Men vi kommer ju knappast slita sig i alla fall. Rinner kött och jag har liksom... Ser ni min rygg? Du är helt, du är en annan färg typ. Ja. Och keep in mind då att Vendela inte brukar svettas. Nej, jag brukar det här inte svettas. Är sjukt. Jag är en sån person som inte svettas. Ah, ja. Vi återkommer when we see you later. Hej. Vad fan? Nu fick vi fel tåg, jag kommer på andra sidan. Ja men vad fan? Där får de meddela innan, vi får kunna filma om inte säger vilket. Yxekaxekolm. Get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. Jag har inte tågstation här, så jag har fint. Gardenigla, Niglia heter det. För väggens tunnelbanestation är det så här liksom. Skit nice. Men nu är det nya, jag håller på att snappa för full. Och nu ska vi börja på en lilla hike. Som jag vill ha min video, är det rullchips? $3 only. Ja. Yeah. Very good price. Gud, jag börjar redan bli andfådd. Vad jobbigt. Och jag ska börja. Jag är på väg till kandidaturen. Går bra nu. Gud. Det är så varmt också. Är det fint? Mm. Bada. Jag ska titta igår lite grann. Men det är fettig. Så vi inte kan klippa. Så man bara hoppa i där. Jag har varit i min lunch här. Tonosallad. Röd vatten. Min familj sitter på restaurangen bredvid. Men jag är sur på dem. Och så man bara äcklig mat där. Så jag gick istället. Jag fick en chankerin i bebis. Ja. Utkikspunkt typ. Skitfint. Ja, jag tänkte. Va? Är du här? Med hur känns det? Det är svettigt. Jättevackert är det också. Kolla. Lite för varmt alltså. Vattnet är asfjord blått. Ja, det är roligt. Tarsan är en vandrare. Mm. Han får sitta i väskan. Han vill springa.
Shit. Alltså nu är det nerförsbacke, jag kan inte vlogga när det är uppförsbacke, alltså det går inte. Det är ju såhär 32 grader sträckande sol, liksom uppförsbacke är ju branta trappor och berg. Så det, jag vloggar liksom bara nerförsbacke för att känns mest lämpligt. Gud, det är så varmt. Usch. Alltså om jag ska gå upp för där, alltså då kommer jag bli så jävla irriterad. Fy fan. Tur att det är fint, alltså annars hade det inte varit värt det. Hej hej, nu är vi ute, eller vi tog en paus. Vi svettas ihjäl, vi står här i skuggan. Här är Michelle. Ja, och jag tog av min tröja och går i bikini. För att det är så varmt. Här är Lin, vad tycker du? Jättevarm. Lin är bränd och röd och varm och jag är också varm. Fast jag har två lag solkräm över hela kroppen. Ja, och jag är helt klibbig för att jag tog massa solkräm i min rygg. Så här går vi då, alltså här är utsikten då, och här där är vägen. Upp. Och vi ska väldigt högt upp. Jag tror inte ens man ser högt upp vi ska. Ja, men den är slut. Det är en helikopter som åker här. Vi fattar ingenting. Vi har bara levererat och åkt upp här 10 gånger här. Vi fattar ingenting. Jävlar vad varmt det är. Vi är tydligen 167 meter över havet. Det är varmt. Vi är på väg mot en by som heter typ Bernassa eller något liknande. Och vi ska en bada där. Men alltså jag kommer hoppa i vad som händer. Alltså även om det är typ såhär fiskgrön så skit. Oj, nu går jag lite fel här. Så mamma, vad tycker du om? Vad tycker ni? Woho! Ja. Jag tänkte precis. Det är jättefint, men jag ska se till. Ja, jag håller med. Alltså det är jättefint, kolla. Tack. Alltså. Pappa. Yay. Nu ska vi ta kort här, så bye. Så vi då fram, jag vänder upp oss bilder. Vi har gått från en stad till en annan. Jag kollar hur mycket vi har. Det är bara 3 kilometer typ eller något. 6,2 kilometer har vi gått. Oj, vi skulle bara gå 3. Ja, det har varit lite längre. Alltså det är så varmt. Och jag känner att det var så jobbigt underlag. Att det var så här, vi gick i bergsklätter känns det som. Det är det som heter alltså, så... Alltså mina fötter är döda. Alltså det bara rinner kött och jag har liksom... Alltså ser ni min rygg? Du är helt här, det är en annan färg typ. Men vi kommer ju knappast svettas i alla fall. Och keep in mind då att Vennela inte brukar svettas. Nej, jag brukar inte svettas. Så det här är sjukt. Jag är en sån person som inte svettas. Det här är sinnessjukt. Men nu väntar en sak som börjar på B. Bada! Alltså jag är så taggad, jag brukar inte gilla att bada i hav, men idag så vill jag det. Det är stensand också tror jag. Ja, så det är inte så nice, men vad fan, bara man får svalka. Vadå, du vill inte ha sand? Det var jättenice. Ja, det kanske är bättre. Jag har inte tänkt på det ens. Jag vill vatten, det är jätteklart. Okej, ska vi åka in mamma 3? Ja, vänta, får mitt fina sten om det? 1, 2. It's Friday night, I barely made it through this week. Jag vet inte min grej, jag ska skippa länge till. Hoppa! Hoppa! Fun. Oh, fun.
vänta för mig. Nej! Okej, nu är det så långt för det är bara jag här, familj och alla är borta. Och det är att man har kollat på mig, men ja. Klockan, eller tåget hem går om typ 10 minuter eller något. Så vi stannar på en glassbar så blir det glass med. Alltså jag köper mint smak, mint och choklad. Jättegott. Verkligen så krämig och nice. Väldigt bra choklad, eller väldigt bra glass här. Har de. Det som är roligt är att typ alla ställen bara står kontanter. Så att mamma är för att kontanter nu. Och så är det här och bort. Eller så jag står här som gisslan typ när jag tar män på kontanter. Så de har inga kort någonstans. Och det är det som är vanliga restauranger. Det är helt sjukt. Så vi är på tåget väg hem då. Och alltså vi hade en galen glasshistoria. Ja. Vi har också fått tillbaka det. Vill du berätta, ska jag? Mm, det var så att jag, mamma och Michelle skulle gå och köpa glass där i bägare. Har du vissa glassar? Ja, sådär som vi visar. Och sen så fick vi reda på att de inte tar kort där. Och vi hade ingen cash. Så då skulle mamma skynda sig. Och vi hade, tåget gick liksom kvart över när vi var där. Jag tror inte hon hörde, men Elva var inte ens mamma där. Så att, sen skyndade vi oss sån där. Och sen fick hon liksom ingen cash för att den här maskinen var sönder. Och sen så sa den här killen där, han var jättesnäll och sa såhär, men inget, alltså, vi dör inte av att inte få 9 dollar eller 9 euro. Så att han lät oss gå gratis, men det är ändå lite pinsamt att inte betala. Ja, det sprang tåget. Så att vi sprang helt onödigt, jag blev kladdig med mina händer helt onödigt. Vilken gratis glass? Vi fick gratis glass. Vi är också glass. Får du det? Ja, jag har fått det. Vi fick alltså glassen gratis, man dör inte av 9 euro, så har jag det också. Du är så duktig. Såhär känner jag just nu. Men jag vill också. Ja, det är likadant. Girls, eyes. Brown eyes never lies. Så nu är vi på outlet och det är den enda affären som man känner igen är Raffe. Och alla andra liksom är... Jag ser ett italienskt helt okända affär som jag inte har. Ja, Triumf som jag är igen. Ja, det är verkligen det. Jag hittar inte så mycket mer än ha, så jag går bara runt och så här slökollar nu. För vi ska inte ses förrän om typ 20 minuter. Så att jag går bara runt och kikar. Så, nu är vi hemma. Jag blir så lite pecho för oss. Och alltså, jag är så trött och mör liksom. Efter att jag varit i solen hela dagen. Så jag tänkte typ gå upp och kolla lite YouTube. Klockan är strax efter 8. Ja, 20:37. Gå upp och kolla YouTube, kanske det skena vloggen. Jag kommer inte lära upp det för i alla fall. Men ja, hoppas att den här videon hörs imorgon. Hej då.